nu, det är ju samma typ av konflikt. Alltså att när konfliktnivån ökar, när det råder oenighet, vi har fått in hela klimatfrågan i den här debatten, frågan om biologisk mångfald är fortfarande en stridsfråga i skogen. Och när då konfliktnivån ökar så tyder det på att det tidigare kontraktet är på väg att spela ut sin roll och att man behöver etablera ett